Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Hockeyfeber. Och i vanlig ordning så är det med mig, Andreas Nord, och Per Andersson, min kollega. Men den här veckan är det ett lite annorlunda avsnitt, för vi sitter nämligen här med hockeyproffset Filip Cederqvist. Välkommen till Hockeyfeber, Filip. Stort tack. Tack så mycket. Om man inte har levt under en sten de sista månaderna så har man väl säkert sett ditt namn cirkulera lite i olika sammanhang. Inte minst här förra veckan när det blev officiellt att du har skrivit på ett tvåårskontrakt med NHL-laget Buffalo Sabres. Ja, exakt. Nej, men det har hänt mycket här efter säsongen och det har varit lite saker att bearbeta helt klart. Har du hunnit landa i allting? Jag menar, du hade kontrakt med Leksand du skrev på i april. Du debuterade träningslandskampen med Tre Kronor här också i april, tror jag. Sen skrev du med Buffalo här i förra veckan då. Nej, men exakt. Det har gått snabbt liksom. Men ja, det kanske inte riktigt har sjunkit in, tror jag. Men sen när det börjar närma sig att åka över, tror jag det blir mer verklighet, om man säger så. Ja, härligt. Men tänkte liksom lite på det. Du kom ju från en väldigt fin säsong med Djurgården där, 14 mål, 18 assist. Och det kändes lite som att du hade ju en fin säsong innan i Tingsryd också, givetvis. Men kändes det lite som en genombrottssäsong här? Kommer du ändå upp på SHL-nivå och leverera så här fin poängskörd liksom? Jo, men exakt. Det var det väl liksom. Det var väl mitt genombrottsår. Och det var väl det som lade grunden för det lite, var väl att jag hoppade ner ett steg från Växjö där jag körde fast lite. Fick en roll lite längre ner och jag har väl alltid varit en offensiv spelare. Så att ta beslutet och ta steget ner till Tingsryd i Hockeyallsvenskan och få en offensiv roll och spela otroligt mycket under det året och kunna visa att jag kunde producera poäng på seniornivå. Det var otroligt skönt. Och sen egentligen så har jag väl bara spunnit vidare på det jag gjorde i Tingsryd förra året. Och har ungefär haft samma roll här i Djurgården, om inte ens. Eller kanske lite bättre roll i Djurgården till och med än vad jag hade i Tingsryd. Så nej, men absolut, det har varit en otroligt lärorik säsong. Mm. Kanske ska jag säga det med att jag och Filip är faktiskt från samma vackra stad. Ja, exakt, Skara. Så att för mig är det extra roligt att jag tänkte faktiskt på det när jag har ju en grabb som är i 10-årsåldern som han är ju mest innebandy och fotboll. Men okay. Du vet, när han springer ut och han säger att han ska bli fotbollsproffs och sådär, så tänker man alltid sådär. Ja, men du bor i Skara liksom. Det går inte att bli proffs liksom. Ja, men lite så har man ju att är man från en sån här liten stad så är det så extremt svårt att liksom gå så långt. Alltså NHL är väl ändå liksom alla pojkars dröm när man börjar spela hockey liksom. Och att någon från Skara har tagit sig ända till NHL, det är ju, för mig är det stort. Alltså skitstort. Alltså man har ju alltid varit lite sådär att man har liksom hållt en tumme på Dahlin så där lite, för det är nästan Skara liksom. Ja, det är ändå Lidköping, så det är nästan Skara. Så alltså, och så liksom när man läste att du hade skrivit på det, blev man så här, oj. Så då tänkte jag så här, jag vet ju din pappa Peter, han spelar ju Skara IK. Ja, exakt. Vi är ungefär samma ålder och han, så att han måste ju vara oerhört stolt nu, eller? Han spricker nästan, eller? Ja, nej, men han är stolt. Det är han verkligen, och det är roligt liksom att man har fått den här uppskattningen liksom från folk i Skara. Det betyder mycket, och det märks liksom när folk kommer fram och gratulerar en att det betyder mycket för dem. Så det är absolut roligt. Jag är lite gåshud nu faktiskt. Fan vad sjukt. Ja. Nu över sommaren då, Filip, befinner du dig just i Skara då, eller? Det stämmer bra. Jag flyttade hem från Stockholm i stort sett efter jag hade varit med i landslaget, så flyttade vi ut lägenheten i Stockholm och sen har jag varit hemma sen dess. Så nej, men det är skönt att vara hemma och umgås lite mer med familjen nu när man ska åka iväg i rätt många månader i sträck. Så nej, det finns bra träningsmöjligheter här i Skara, så jag kör på. Det går bra här. Hur ser en dag ut så här under sommaruppehållet då? Nej, men jag går väl upp runt 6:30. Eller 7:30, 8:00 någon gång. Så blir det väl oftast gymmet på morgonen. Och så kör man där. Sen blir det väl hem och
antingen in i ishallen och skjuter lite på skottrampen eller så kör man lite teknik när man kommer hem. Sen brukar jag äta lunch. Mamma är ju lärare nu så hon har fått sommarlov så då brukar hon laga lunch till mig. Annars försöker jag kanske gå ut och äta med någon polare eller äta hos mor och morfar eller farmor och farfar. Sen blir det väl lite vila och sen blir det andra träningspasset för dagen på eftermiddagen. Och sen på kvällen så brukar det bli någon golfrunda kanske ibland och någon paddelmatch. Det är väl så en vanlig vardag ser ut just nu i alla fall. Ja, låter som min träning ungefär. Ja, du kanske kunde få lära dig hur man tar ett par skridskoskär och Filip. Ja, vi har ju redan varit i Skaris och spelat in ett klipp. Precis. Okay. Jag ska visa dig det sen. Ja, det får du göra. Det är inte riktigt lika vackert. Men, men hur är när du ska över pölen här till andra sidan Atlanten, har du haft någon kontakt med någon annan av NHL-svenskarna eller AHL-svenskarna i borta USA? Inte i Buffalo har jag inte haft någon kontakt med. Men jag har ju spelat med polare som är spelare i AHL och NHL. Pontus Holmberg, jag har väl varit över nu och spelat lite AHL. Och sen Linus Högberg gjorde sin första match i Flyers. Så det var otroligt roligt att se han lyckas med det. Fredrik Karlström i Dallas, och det är gamla Växjö-polare som jag spelar med det. Så det är klart man har snackat lite med dem och se hur det är. Både i AHL och liksom, ja, hur det funkar lite, så de har absolut varit till hjälp. När kommer du åka över? Jag kommer åka på DevCamp nu, där alla draftade spelare kommer. Det är väl om en månad ungefär skulle jag tro, 10 juli tror jag flyger. Så är det en vecka med lite tester och lite is och så. Men det ska bli skönt att liksom komma över och träffa allt folk kring organisationen innan man liksom tar det stora steget och flyttar på heltid. Jag läste en sak när du skrev på för Leksand där. Så stod det i artikeln där, stod det att det vore kul att uppleva ett SHL-slutspel till. Ja. Då undrar jag bara, hur kan man gå till Leksand? Du kan inte hålla tassarna borta. Vi har lite rivalitet här i podden nämligen mellan jag är ju hardcore Leksing och Per är ju Frölunda IT. Så att det har varit lite kämpigt här som Leksing. Så jag hoppades här Filip att du skulle komma in och lyfta laget lite. Men det låter som du kommer ta dig över och spela lite hockey i Nordamerika närmaste tiden. Nej, men det spelar väl faktiskt in det med valet av Leksand, att det känns som de bygger något bra inför nästa säsong, verkligen. Många bra spelare som varit på ingång nu och är klara också, så det kändes som Leksand verkligen hade något bra på gång. Ditt kontrakt med Leksand, det ligger på lite paus nu, eller? För det, om du skulle... Ja. Exakt. Du skulle potentiellt kunna komma tillbaka och spela lite för Leksand. Ja, jag tror det i alla fall. Men tanken är väl såklart att spela AHL då, om att det tar Men på tal om alla AHL och NHL-hockey, så har du följt Stanley Cup-slutspelet någonting och finalen här mellan Colorado och Tampa? Det har faktiskt varit lite dåligt med det. Det blir lite för sent att vara uppe kanske. Men man kollar väl lite highlights och sånt också. Men någon match tycker jag får ta mig upp och kolla i alla fall. Det låter som du har lite syndare dyngsrytm än vad jag och Per har som håller koll på NHL-matcherna där. Stort tack Filip för medverkan här i Hockeyfeber och att du ville ställa upp. Och jag önskar dig ett stort lycka till i NHL och AHL om inte annat. Tack så mycket för att jag fick vara med. På 1x2.se kan du ta del av speltips, systemtips och köpa andelar från några av Sveriges bästa spelexperter. Jämför odds, spelbolag och bonusar och kika in på våra direktsändningar för att ta din betting till nya höjder. Vinn med oss på 1x2.se.